Jag är fanatik professor Henry Higgins. Jag är med andra ord språkvårdare. Elisa var en fantastiskt läraktig elev. Hon fick genom mina lektioner ett förtjusande språk. Jag har haft andra hopplösa fall som jag aldrig fått fason på. Ta här i landet. Vilka oljud. Ja, fan. Jag är ju fest med vidare. Han blev en del av min natur. Fast jag kan inte säga hur. Allt blev så annorlunda när han gick. Än minns jag honom gå. Med kut i rygg till sydes. Fast en rakryggad ändå. Jag blev så van vid att han fanns. I varje show fanns han till hands. Med sitt sätt att le. Elander, vad fan är dina ö-ljud? Säg ö. Jag sa ö. Och då sa jag mer. Säg spöket gör ett nytt försök. Ja, hörsaget gör ett nytt försök. Och tror han kan det. Och tror han kan det. Hörsaget gör ett nytt försök. Och tror han kan det. Och hur var spökets stön? För hög lön. Nej, lön. Och vad hade spöket tänkt? För en sänkt. Lönen sänkt. Nej, jag sa ö-ljud, inte o-ljud. Jag minns Povel Rammel och hans i-ljud. Ni har sett denna enkla och naturliga mening. Det är fina svinet. Pina ett annat svin. Säger Povel Rammel. Det fönas än ett pönat annat svin. Och jag minns hur jag slet med Bedrup-syndromet. Bengt Bedrup, du måste sluta. Sluta med ditt förbannade staccato. Jag har ju för fan sagt legato. Den spanska räv. Reden annan räv. Den spanska räven. 4-3. Tig för helvete, tig. Jag sa legato, den spanska räv. Reden annan räv. Den spanska räven, reden annan räv. Jag tror jag kan det. Jag tror jag kan det. Den spanska räven, reden annan räv. Vi gudda kan det. Nästa. Den spanska räven red en annan räv. Den spanska räven river. Aj, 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 aj. Vad gjorde räven nästa gång? Tog ett språng. Tog ett språng. Och vad gjorde räven sen? Rev igen, rev igen. Den spanska räven rev och kom på traven. Vad blev det av den? Den spanska ajajaj i vattengraven. Ja, alla fyra. Den spanska räven rev en annan räv. Den spanska räven rev en annan räv.